Ja, hörni, ni alla som älskar uppvärmning, nu får ni avbryta uppvärmningen ett tag här. För vi tänker starta kvällen, eller eftermiddagens pingis med en prisutdelning. Prisutdelningen för till seriesegrarna i division 3, Östsvenska Norra, Nordvästra. Och prisutdelare är Christer Borg, vår ordförande, och Benny Sandmo. Obesegrade Eskilstuna BTK har vunnit serien på maximala, det kan bli 26 poäng, men det kan bli 24 också. Välkomna fram till prisbordet, Eskilstuna BTK. Och det är Desik Berecki, Antonio Herrera, Jesper Utikainen, Charlie Karlsson, David Björkud och Isak Zetterling. De får lagmedalj och sen får de individuella medaljer. En stor applåd och sen fotografering. Fortsätt gärna uppvärmningen, vi kör om 4 minuter. Vi startar alla matcher klockan 14, bortsett från matchen mellan Tyresö och Södertälje som startar 14.15. Thank you.
All right.
Ja, då är det klart att det startar matchen på bok 1-2 mellan Södertälje och Tyresö. Tyresö har en poängs ledning inför den match som är avgörande för kvalplatsen till division 2. Vi vill också meddela att Micke Vassdal sänder matchen på bord 1 och 2 i Turin på Turin Pinges Facebook-sida om det någon hemifrån som vill titta. Turin Pinges Facebook-sida sänds matchen på bord nummer 1. Thank you.
No.
Tyresö tar ledningen med 2-0 över Södertälje. 2-0 till Tyresö. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sobe meia. Comendo. Thank you.
klappa ett tag. IFA Eskilstuna vinner över Hammarby med 8-0. Får jag säga så här, Hammarby, tyvärr ingen derbyseger eller denna helg.
Thank you.
Ja, Tyresö kopplar greppet om andra platsen har ledning 5-1 över Södertälje. Tullinge har 4-4 mot Spånga och Visby och SMPTK 4-4. Thank you.
vackert. Ja, den är.
Thank you.
Tyresö utökar ledningen mot Södertälje till 6-2.
Thank you.
lugnt. Thank you.
dagarna och inte vi. Thank you.
Södertälje vinner dubbelmatchen där och reducerar till 3-7. Alltså Tyresö leder med 7-3. Nästa match spelar Salim Chabon. Bonne. Thank you.
Eskilstuna BFK vinner med 8-5 över Visby Gude. Visby. Thank you.
Matchbollen inslagen för Tyresö som vinner med 8-3. Gratulerar Tyresö till kvalplatsen i Division 2 och önskar lycka till. Vi tar omedelbart prisutdelning. Bägge lagen vill samlas vid prisbordet för omedelbart prisutdelning och prisdelare Benny Sandmo och Christer Borg. Fotografering efteråt önskas. Har Micke Vastan i kameran. Tack för det. Kan lagen ställa upp framför prisbordet? På andra plats med 20 poäng, Tyresö BTK. Jonas Ahlgren, Fredrik Andersson, Maxim Rodd, Mark Applegate, Johan Borg, Charlie Sjöblom.